Sammantaget vill vi höja skatterna därför att, det är det viktiga, därför att det är helt nödvändigt med mer resurser till den gemensamma välfärden. De här andra partierna här, om man inte är beredd att säga att skatterna behöver öka, det är samma sak som att säga att vi ska fortsätta skära ner på välfärden. Det är samma sak som att säga att de som har sprungit fortare och fortare och fortare fastän Sverige som land har blivit rikare, det vill säga de som jobbar inom äldreomsorgen, de som jobbar inom sjukvården, att de inte ska få fler kollegor. Det är inte acceptabelt. Och det är inte lite som skatterna har sjunkit, utan det är ju 6 procentenheter, det som ni visade, 8 procentenheter om man går tillbaka till 1990. Det betyder 350-400 miljarder kronor mindre till den gemensamma välfärden. Och vad händer med de pengarna? Jo, de är ju inte fördelade till ett gemensamt hushållskonto för alla hushållen i Sverige. Utan det är ju enorma skillnader mellan de som har haft det allra bäst, som har tjänat oerhört mycket, och de som har det svårt, som har fått dra ett väldigt tungt lass.